Halloj! Hej! Vi tyckte det var rätt kul att göra en video. Ja. Så vi gör en till. Mm. Då kan vi komma ikapp lite också. För att den här veckan har det ju varit väldigt mycket. Vi har faktiskt till och med skrivit lite stödord. Oh. För att få ihop alla dagar liksom. Ja. Oh. Men om vi börjar i måndags. Mm. Då red ju du hoppträning. Mm. På vilken häst? Viola. Hur gick det? Det gick super duper duper bra. Vad var det som var så bra? Men hon bjöd hela tiden. Och ja, jag var jättenöjd. Ja. Hon var ju jättefin. Mm. Jag slog väl höjdhoppsrekord med henne väl? Det gjorde du säkert. Mm. Mm. Och det ligger ju faktiskt en film på Instagram. Mm. Där man kan se lite hur duktiga ni var. Mm. Oh. Och det var ju en ganska, hela övningen är ju inte med såklart, det är bara en lite kort övning. Men det var ju en ganska avancerad övning ändå. Hon hoppade vattenmatta för andra gången. Ja. Plank för andra gången. Mm. Superduktig. Inte tittig och krånglig alls, utan jättebra. Mm. Mm. I tisdags, då var det också full rulle. Ja. Då hade vi Adam här. Hade vi? Ja, det hade vi ju. Mm. Mm. Vem är Adam? Vad gör han? Han är hovslagare. Mm. Vilka träffar han? Han träffar Viola. Han träffar Dracke. Mm. Det är de två. Mm. Hur gick det? Det gick superbra. Det var faktiskt inga problem. Mm. De var så duktiga. Mm. Och Dracke har de... Han är inte så van. Så att honom har de ju jobbat lite med hovslagen. Mm. Men det gick ju bra. Det var inga konstigheter där. Nej. Inte. Nej. Sen fick Dracke flytta. Ja, det fick han. Ja, vart fick han flytta? Han fick flytta till Johan. Ja, ordförande i klubben. Mm. Vad skulle han göra där? Han skulle få gå, eller som... Vad heter det? Som sällskap heter det. Ja. För han skulle skicka ett sto på seminering. Och då blev det andra stoet ensam. Så då flyttade vi dit Dracke. Mm. Och det gick ju jättebra. Han var lite brokig när vi skulle lasta. Men sen gick det faktiskt också jättebra. Mm, det gjorde det. Och han stod framförallt jättestill i transporten när vi åkte till Johan. Och uppförde sig väldigt världsvant där. Mm. Ja. Det var som att han bara, jaha, nu bor jag här. Har han fått svälta oss, Johan? Nej! Johan gillar att fodra hästar. Mm. Men han berättar ju att det är så i alla fall. Ja. Så att så var det. Mm. I onsdags. Vad gjorde vi då? Vad gjorde du då? Mm, då hade du klänning på dig. Och just det, skolavslutning! Vilken klass slutar du? Jag slutar trean. Ska börja fyran. 4C. Mm. Och du lämnar lågstadiet nu. Skönt. Mm. Det blir grej. Fast du kommer nog sakna Karin, din lärare. Mm. Mm. Hon är ju fantastisk. Mm. Hon har varit jättebra. Sen på eftermiddagen så åskade det. Åh, herre min gud. Mm. Helt galet åskade det. Så att vi fick lägga saker lite och ting på is. Mm. Vi red ju på kvällen. Ganska sent. Mm. Jag red Frejda. Sista gången jag red henne. Innan hon skulle åka hem. Hon åkte hem på torsdagen sen. Och då kom även hennes ägare och red henne. Mm. Men vi var tvungna att åka och titta till hästar och greja och ordna. Mm. För det var verkligen sånt busväder. Mm. Mm. Första dagen på sommarlovet. Ja. Igår. Mm. Blev det lov? Nej. Det var inte så mycket lov. Nej, det var full rulle. Ja. Det känns som att du syns så mycket. Ska vi ha så? Mm, nu syns det lite bättre. Ja. Jag väckte dig typ 5:30. Mm.
någonstans mellan 5:30 och 5:45. För vi var i stallet 6:03. Mm. Mm. Och då skulle vi åka med en ponny. Ja, eller två ponnyer. Ja, men du kan berätta om den som vi var mest involverade i. Ja, det var ju Curry. Mm. Vem är Curry? Det är en ridskolehäst. Vi åkte med honom till Ramkvilla. Ja. Till Håkan. Mm. Första gången vi var där. Men vi var väldigt nöjda. Ja. Mm. Vi tyckte att han hade vettiga åsikter och var bra så där. Mm. Och han var jätterolig. Ja, jätterolig. Han skojar lite med dig. Ja. Vi var där med en annan familj också. Men vi behöver inte berätta om deras häst. Utan det är ju deras grej. Men han blev behandlad i ett bakknä. Mm. Och då var det faktiskt så att han fick åka till Johan. Så vi åkte och bytte. Han är också vit. Ja. I stort sett. Så att vi åkte och bytte en vit pony mot en vit pony. Ja. En storlek större. Oh. Mm. Så nu ska han få gå där. Och få ha lite semester och kurera sig lite. Sen red... Ja, först hämtade de ju Frida. Ja. Red henne. Galopperade med henne. Det som var våran huvuduppgift. Att få henne att galoppera under ytter. Och förstå galoppskänkel lite mer. Och det tycker jag att Frida lyckades väldigt bra med. Mm. Så både mamma och dotter i den familjen fick känna på Frida. Mm. Mm. Sen åkte vi och red ponnyer. Ja, det gjorde vi. Ja, just det. Det gjorde vi. Mm. Tillsammans med Hanna. Mm. Hanna Jarl. Hanna Jarl. Så att Hanna är ju snäll och rider och hjälper till så där. Det är ju guld värt. Mm. Hon började med Fanny. Som var superfin. Ja. Mm, det gjorde hon riktigt bra. Mm. Och under tiden red du fram Viola. Ja. Sen får du berätta. Sen fick jag skritta lite på Fanny för att då skulle Hanna rida Viola. Och då så galopperade hon Viola och jag skrittade Fanny. Och ja, sen så bytte vi häst igen. Och då så galopperade jag massor på Viola. Så ja. I resfart. Men det gick jättebra. Ja. Så mycket hade du inte galopperat på Viola innan. Nej. För hon kan ju trava jättesnabbt. Mm. Så hon gör ju hellre det. Och ja. Vi gör inte pressat henne heller. Nej. Utan har hon bjudit på galopp så har hon. Mm. Men då blir det liksom verkligen galopp på... Med flit kan man säga eller så. För att ni bad om det helt enkelt. Så det var ju... Det var jättebra. Mm. Det var ett bra pass. Det var sent. Vi jobbade totalt 16 timmar ungefär den dagen. Så vi var rätt möra. Ja, det var vi. Mm. Sen kom idag. Mm. Och först så jobbade jag. Du fick lite sommaren. Mm. Så jag jobbade. Sen hjälpte vi till lite med förberedelse till tävling och lite så ju. Sen red du Dracke. Mm. Hur långt har vi kommit med Dracke nu? Jag kan trava på honom. På linan då. Mm. Känns det långt ifrån att vi kan släppa helt? Nej. Nej. Går allting bra imorgon så tror jag att vi kan släppa på söndag. Mm. Mm. Så att han har ju verkligen gått från klarhet till klarhet. Ja. Mm. Nej, jättekul att se. Mm. Verkligen. Sen var det... Vad är du för klass? Jag är red 60. Ja, som är lätt. Lätt C. Nej. Nej, lätt. D. D heter det. Lätt D. Mm. Du har lite jobbigt med det där. Du vill hellre säga centimetrarna. Men nu försvinner du i bild. Ja, det är inte så bra. Mm, upp och hoppa med det. Ja. Och hur gick det? Superbra. Berätta. Jag kom två. Hur kändes rundan? Jättebra. Vad var bra med den? Du får precisera lite. Allt. Förutom att jag glömde vägen lite. Ja, det gick lite fort. Så du red runt på ett ställe där vi hade bestämt att du skulle gå innanför egentligen. Ja. Men det känns som att du är som sagt 10 år och har inte tävlat så supermycket. Så det kan man få göra. Där hade jag en jättestor hand som kom farande. Så. Mm.
Och hur hoppade hon? Jättehögt. Hon hoppade väldigt rena fina språng. Mm. Inga omtramp. Inga när hon kom in till och kom nära. Nej. Jättefint flyt. Så att även om det gick lite kanske fortare än vad vi hade bestämt, så var det ändå superbra. Mm. Och du kom tvåa precis. Mm. Du prenumererar på Blåa Rosett just nu. Mm. Lotta är en grej. Ja. Mm. Kör hårt på den, tänker jag. Sen åkte vi vidare. Mm. Berätta vad vi har gjort ikväll. Vi har ridit ut för första gången med Viola. Och det har gått så himla bra. Vilka är vi? Jag. Mm. Mamma. Mm. Och vem red jag? Dira. Och handhäst Fanny. Mm. Viola. Och jag red Viola då. Och Olivia var också med. Och hon red Pedro. Mm. Och det gick ju jättebra med alla hästar. Ja. Mm. Nu blir det någon plingplong här. Ja. Men det gick jättebra med alla hästar. Ja. Viola galopperade superbra. Ja. Första gången du red ut på riktigt med henne. Ja. Och det märktes ju inte. Mm. Hon var superduktig. Mm. Pedro var lugn med Olivia. Mm, tror att hon också var väldigt nöjd med honom. Man hoppar till någon gång. Ja, jo, han är ju en mes. Så är det ju bara. Men han gick ju ändå först och höll ordning på gänget liksom, kan man säga. Och sen kom jag med Deira som jag fick låna då av Sofia, eller om hon lånade den av mig, det är lite oklart. Och jag hade Fanny som handest. Och vi red skritt, trav och galopp. Mm. Gick så himla bra. Vi var ute en lång stund. Så den gravida valrossen kanske får sota för det här imorgon. Det får vi se. Så länge har jag inte ridit på länge. Men det gick väldigt bra och var supermysigt. Mm. Mm. Vad ska vi göra nu? Ha mys. Med chips och dipp och massor med godis. Mm. Och gurka med dipp och massor. Så är det. Och imorgon bitti? Ska jag tävla? 60 och 65. Mm. Troligtvis de två sista klasserna innan sommaruppehåll. Mm. Och kanske, nu säger jag kanske, ska jag efteranmäla mig till sista. Eller i övermån då. Och då hoppar jag 70. Vi får se. Mm. Det hänger precis på om hon orkar. Ja. Och om du vill och sådär. Mm. Men på ett sätt vore det skönt kanske att få den där lätt se debuten avklarad innan uppehållet. Men det får vi se. Mm. Vi kommer att se hur hästen mår. Vad hon känner och gör och allt det här. Hon är den viktigaste. Och att du också känner att jo, men det här känns roligt och bra. Och jag tyckte att det var bebishöjd bara på det här idag. Och sen när jag bara kollar på 70 och jag bara, men det där ser ut som 60 liksom. Mm. Annars har du ju sagt att du vill debutera lätt se någon annanstans. Mm, i Mariestad. Mm. Men jag vet inte om jag... Det är svårt för oss att komma till någon tävling i Mariestad. Mm. Inom rimlig tid. Jag tror att deras nästa ponytävling var i oktober. Och då har vi förhoppningsvis en bebis. Mm. Så att... vi får se. Ja. Det är inte det viktigaste. Nej. Nu måste vi jobba med morgondagen först. Ja. Så att nu har vi uppdaterat vad vi har gjort den här veckan. Mm. Och sen i övermorgon ska jag jobba för första gången på ridklubben när det är tävlingar. I kafeterian. Ja, och jag längtar precis lika mycket till det som jag ska tävla nästan mer. Du är jättetaggad på det. Hoppas det blir så kul som du förväntar dig. Ja, men jag tror det för att jag är jättesugen. Mm. Det tror jag också. Mm. Men du, nu blev det en superlång video. Ja. Ska vi säga tack och adjö? Mm. Mm. Hej då! Hej då!